försöker det igen. Jag är Inkling Girl. Kan du släppa den där, tack? Ah, vad ska du få för? Iggy! Var kom du ifrån? Brighton, tack. Yes, jag bombar någon. Va? En bomb! Nej. Bomb igen. Till du börjar kan tack. Så, vi kan få en till läcket. Och egentligen gör han något nytt. Sideback Arena. Så missar speeden. Lönsamt, om den där bläckfisken hade varit så hade den nästan varit identisk med bloopern. Ja, ser ni bläckfisken där? Yes. Mm.
Nej! Åh, vad bra! Så kan jag ge en väg. Det var svåra banan, Dragon Driftway. Så. Boom. Nej! Så. Mute City. Ja. It's all about the speed. Och så hela banan är antingen gravitation. Genialt! Jaha, blooper? Du betyder ingenting för mig!
Oj. Men nej, då kastar den där framåt. Åh nej. Wow! Ja, om det skulle gå med blåsor kommer precis när man är på sån här speed. Men det morgon kan då kan man dåsa blåsor med svamp. Inklingören har gjort ett staket.